Välkommen till Vardagsprepping! En helt ideell podcast utan reklam för dig som vill stärka din beredskap och ha kul samtidigt. Hej Patrik och Fredrik. Hej Martin. Idag är det torsdag. Idag är det torsdag och vi har en gäst. Men innan vi hoppar in i det ska vi bara snabbt göra något som vi har glömt flera avsnitt nu. Vi måste ju bara tipsa om att vi finns på andra ställen i den här podcasten. Om det är någon som bara lyssnar på den här podcasten. Har du några tips på var man kan hitta oss? Gruppen Vardagspreppings på Facebook. Mm. Going strong. Och? Youtube. Ja. Framför de två ställena. Mm. Och så finns vi om man vill stötta oss i våran infrastruktur så kan man göra det genom att skänka en slant på Patreon också. Men vem har vi lyckats locka hit i Patrick? Patrik? Hej och välkommen till vardagsprepping Anders Lindberg. Hej tack! Du ska strax få presentera dig själv. Men för er lyssnare så vill vi berätta att vi bjudit in Anders i hans roll som moderator i podcasten Höjd beredskap. Mm. För den rollen får vi väl säga att du har där, så att som moderator. Ja, i någon mening. I någon... <laughs> så hur skulle du vilja där, presentera dig själv Anders för våra lyssnare? Eh, om jag ska presentera mig själv så är jag politisk chefredaktör på Aftonbladet eh, och har jobbat på Aftonbladet sedan 2010. Jag har en bakgrund innan dess inom, inom Socialdemokraterna och jobbade i början av 2000-talet för Socialdemokraterna i försvarsutskottet. Jag jobbade sen på utrikesdepartementet också med, med utrikesminister Laila Freivald som politisk sakkunnig. Så att jag har en så här försvars och säkerhetspolitisk bakgrund i, i väldigt konkret politisk liksom period när, när försvars och säkerhetspolitiken gick helt åt skogen. Eh, ni känner säkert till att de försvarsbesluten 2000 och 2004 är ju de, de två försvarsbeslut kan man säga där helt kartan ritades om. Och mellan dem jobbade jag just med försvarspolitik. Så att jag har något konstigt utsiktspunkt. Mm. Verkligen. De här stora stålbaden. Och podden där du är moderator, som jag hoppas att våra lyssnare lyssnar på för den är väldigt givande. Hur skulle du presentera den här podcasten då? Höjd beredskap? Alltså, Höjd beredskap var en, en podd från början kan man säga som startades av mig, eh, av Patrik Oxanen som ju är en försvarsdebattör och journalist. Eh, av Johan Victorin som är en gammal eh, inom Försvarsmakten under väldigt lång tid nu är, är han, är han, jobbar han med, med, så, som, som konsult. Amanda Wåhlstad som är, är skribent och chefredaktör för Svensk Linje som är en alltså moderat idétidskrift kan man säga. Och Annika Nordgren kristensson som, som var eh, tidigare, hon är miljöpartist från början och har suttit i försvarsutskottet för Miljöpartiet. Hon har lämnat podden för att hon har blivit rådgivare till ÖB. Eh, men vi andra fyra är kvar eh, och vi kör en gång varannan vecka Eh, man kan säga att podden var lite personer som bråkade under början av 2000-talet om försvarspolitik. <laughs> ja, eh, som liksom blev kvar i den här podden efter att ha bråkat ganska mycket. Eh, mycket efter försvars... Liksom, den, den organisationen och försvarspolitiken 2009. Om ni kommer ihåg när Sverige skulle försvara sig i Afghanistan. Eh, Lite raljerande, men då, det tyckte, vi tillhörde de som inte tyckte det var någon vidare bra idé. Och sen blev vi liksom kvar eh, i, i någon form av grupp och den blev det den här podden. Mm -hmm. Så Den har liksom vuxit fram av en grupp människor som fanns i den här diskussionen rätt länge. Liksom. Men med, med vitt skilda åsikter, en, till vitt skilda politiska åsikter men ändå sunda tankar kring. Det. Man kan väl säga att, att, att vi har ju, jag är ju socialdemokrat. Eh, Amanda Wåhlstad är chefredaktör för en moderat idétidskrift. Eh, och sen så eh, Annika var ju då tidigare miljöpartist som sen lämnade. Eh, och, och Patrik och, och Johan är väl lite mer av experter kan man säga. Även om, även om, även om eh, så att säga, Patrik har ju varit, varit aktiv i Centerpressen innan. Så det är ju en bredd så. Eh, mm. men, men det är klart att det är ju en försvarsvänlig del av debatten kan man säga. Och det som väl lite förenade oss i början av 10-talet var väl att vi inte riktigt uppfattade regeringen som särskilt försvarsvänlig. Och vi uppfattade väl politiken gick helt överstyr när det gäller att förstå Ryssland just. Och vi hade en ganska annorlunda uppfattning kan man säga om Ryssland än vad den dåvarande försvarsministern Sten Tolgfors och annat löst folk i det där gänget hade. Och det där var ju en sån ständig bråkfråga då och det har ju sen också präglat hur vi har pratat om försvarspolitik och så nu. Att just att vi har ju lite haft en syn på Ryssland där vi är ganska övertygade om att Ryssland kommer att driva en imperialistisk politik så fort man får chansen och att det också utgör ett direkt hot mot Sveriges säkerhet. Och det har ju visat sig tyvärr vara mer riktigt än man kan hoppas. liksom. Mm. Men för att gå tillbaka till podden så tycker jag, nu, nu kommer ni ju avsky mig båda två, men jag är ju inte speciellt politiskt intresserad på det sättet. Och det, men jag tycker det är så skönt, det du berättar nu, för jag visste, inte, jag visste inte alla personer vad de höll på med. Det är så skönt för att den är så icke-politisk när man lyssnar på den. Utan man, ni diskuterade kärnfrågan och sen lämnar man liksom det andra ja, därhän. Det är uppfriskande, liksom, tycker jag. Ja, ja, det är ju inte en podd om det politiska spelet på något Nej. sätt. utan Det är ju om den riktiga politiken och de riktiga politiska situationerna. Mm. Eh, och, och det där tror jag också är någonting som, som jag upplever att det finns allt större efterfrågan på att människor faktiskt vill prata på riktigt om försvars och säkerhetspolitik. Eh, och man förväntar sig nog att politikerna gör upp det där i försvarsberedningen så det händer. Man vill inte ha så mycket konflikter om det. Man vill Nej. att de löser det liksom. Mm. Och man vill också att alla partier är med. Mm. Och Det är ju ett rätt unikt område politiskt på det sättet. Det finns nästan inget annat område där man liksom kräver av partierna att ni ska bli överens. Mm. <laughs> Så. Mm. Och det har ju funkat. Alltså, försvarsberedningen som kom nu, den senaste rapporten, Allvarstid. Det, den är ju överens i allt väsentligt. Det är lite detaljer hit och dit. Och, några parti, ett par partier är ju irriterade på NATO-medlemskap och så men om man tittar på inriktningen, den säkerhetspolitiska analysen, så är ju alltså alla överens. Mm. Och det är ju nästan unikt i Sverige just nu att alla är överens om någonting. Ja, verkligen. Väldigt uppfriskande också. För mig som har varit in intresserad av frågorna sedan 15 års ålder, mitten av 80-talet så är det ju friskt och sunt att höra att, att man är överens i en så pass viktig fråga som mm. det visar sig vara nu. Än mer. Mm. Så det, det är skönt att höra det. Jag hittade första... Ni släppte det första avsnittet 29 november 2019. Stämmer det? Jag kan inte svara på det i huvudet. Det låter rimligt. Och fyra år låter ju lång tid i och för sig. Men jag, ja. jag vet... Jag, vet jag, jag måste säga att jag vet faktiskt inte riktigt. Det, den har bara puttrat på liksom. Var det, var det du som var den drivande här och drar igång det? Aftonbladet bakom dig eller hur? hur hänger ja, det är en podd från Aftonbladets ledarsida. Mm. Uh, och, uh, den, men, men som sagt, den här kretsen människor har en längre historia i den försvarspolitiska diskussionen. Uh, sen är det mycket knutet till alltså, de som har funnits i, i kretsen kring Folk och Försvar. Uh, för där finns just försvarsforskning, där finns de stora organisationerna, där finns Försvarsmakten, där finns en stor del av det som är bevakningsansvariga myndigheter. Alltså de som har specifika bevakningsuppdrag med bäring då också på, på totalförsvaret. Och det är klart att det är ju de människorna som är intresserade av de här frågorna, som pratar om de här frågorna. Själv så var jag väldigt aktiv under flera årstider där i mitten av 10-talet kring just påverkansoperationer. Därför att vi såg, och jag tror det här är någonting väldigt intressant i Sverige eh, Redan innan Krim, eh, Rysslands illegala ockupation av Krim eh, Eller tillfälliga ockupation av Krim som man nu säger, då sa man illegala ockupation av Krim eh, så, så såg vi ju en, en, en väldigt stor uppgång i påverkansoperationer i Sverige Och det var ju då väldigt knutet till Syrienkriget Men det var ju ryska aktörer som stod för detta och Det var en sån diskussion som pågick under flera års tid. Där, där ju jag i alla fall uppfattade det svenska samhället som väldigt naivt eh, i relation till direkta påverkansoperationer från Ryssland. Eh, och sen kom ju Krim och sen kom ju amerikanska valet och väldigt mycket annat hände så att säga som, som ju bekräftade den världsbilden. Men jag tror fortfarande vi är lite naiva. Eh, mm. Så att den, den liksom grundfrågeställningen som också har funnits med oss från början att vi får inte vara naiva inför de här säkerhetshoten. Den finns ju kvar. Det är bara att se de här koranbränningarna till exempel nu. Mm. DN avslöjade nyligen att, att det finns kopplingar till Iran. Uh, ja, vi kanske inte skulle vara så förvånade för det. Nej, Iran har ju pekat ut länge från avsäkerhetspolisen. Iran och och Ryssland och Kina som stora hot. Att de... ja, det är ju de tre som, som, som underrättelsemyndigheterna lyfter fram som, som direkta underrättelsehot mot Sverige. Så, så man kanske inte ska bli så förvånad men ändå blir alla jätteförvånade. Oj, har Iran fingrarna i den här syltburken? Mm. Men det, det är ju lite sådär, alltså det som framkommer nu är ju lite som som stoff ur en bok. att Det är sådana intriger som går så långt tillbaka så det kanske blir så här overkligt för en normal människa och för, och för, ja, för vanliga människor och de som, som sitter i någon ledande position. För att ju, mer man, ju mer man hör... och Jag lyssnade flera gånger på den, Anders, den, just det avsnittet, för jag tycker det är så, var så intressant. Det är ju, det är ju som en, en spänningsroman, liksom, en thriller av något slag, när man börjar nysta i det där. Jo, och det blir ju också. Jag tycker ju också att det här är någonting... Det här är en fråga om perspektiv också. Alltså ma, ma, man... Nu vet jag att en, en av deltagarna i podcasten Johan Victorin då med, med sin bakgrund i försvaret han, han og, och i krigsvetenskapsakademin. Han ogillar ju det här begreppet gråzon. Mm. Det är en sån diskussion vi ofta har om det ska vara gråzon eller inte. Jag tycker det är ett användbart begrepp just för att det är kommunikativt begripligt. Det är inte krig, det är inte fred. Det är någonting mittemellan. Mm. Och eh, när vi tittar just på påverkansoperationer då ser vi ju att de utnyttjar ju alltid sårbarheter som uppstår i det här utrymmet mittemellan. Och tittar vi de senaste åren, eh, vi brukar skämta lite om att ryska oppositionella ofta ramlar ut ur fönster. Mm. Eh, det är olyckor som de råkar ut för, men tittar vi i Västeuropa så ser vi ett antal operationer från rysk sida i Tjeckien har man sprängt en, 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 ett, ett, ett krigsmateriallager med material som skulle till, till Ukraina, två personer dog. Eh, I Salisbury så känner ni till det här mordförsöket på, på, på en avhoppad GRU-agent. Ett antal personer har mördats med med polonium eh, i te eller ja, kalsonger mm. i, i vissa personers fall, då, som försökt mörda dem i, med. Eh, och så vidare. Den här typen av operationer pågår ju i Västeuropa hela tiden. Uh, och, och där tänker jag att vi tror inte att det är det när det händer. Men jag tror att man måste lägga ett sådant raster över en sån här säkerhetspolitisk situation och inse att är det ett så här spänt läge, ja då kommer Ryssland att använda hela skalan av verktyg som de har. Och de har inga gränser för att begå politiska mord eller spränga vapenlager eller sådär. Det, det, det liksom ingår i vad de tycker är är en strategiskt använda resurser. Sen är de ju klantskallar och åker ju dit. Mm. Uh, vilket ju kan vara tydligt så att säga när GRU-agenterna åker dit. Men jag tror man måste förstå det att Ryssland använder hela den här skalan när man... Och man, uh, och ni, man ska också tänka på det att vi säger ju att Ryssland är i krig med Ukraina. Men Ryssland säger att de har en specialoperation i Ukraina. Men de säger att de är i krig med väst. Mm. Så, att, så att samtidigt som de säger att de har en specialoperation i Ukraina så säger de att de är i krig med oss. Mm. Och det här tror inte jag att vi riktigt tar in. Alltså vi mm. förstår inte riktigt att, att de ser det på det sättet. Nej, det är skrämmande. Men, men om vi går tillbaka till, till podden när ni startade den. Var det någonting som hände i samhället som, som låg bakom det beslutet att komma igång med podden? Eller var det bara den här perfekta stormen, eller på så säga, det här perfekta att ni var så olika och ville fortsätta prata. Jag tror det var framförallt allt vad det Och framförallt mm. var det också att det, det är ett ständigt, det är ett pågående samtal som har förts mm. via bloggar och texter och förts på nätet och förts så att säga, i andra poddar också. Patrik hade en tidigare podd till exempel som, som, som han hade. och så, där. så att Det har liksom blivit på något sätt en, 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 en grupp människor som jag menar, flera av de här personerna hade ju egna, egna eh, alltså bloggar när det var en stor sak och, mm. och ingick i det här som kallades för försvarsbloggarna som ju var en, en väldigt mm. viktig del skulle jag säga av svensk liksom, förståelse av försvars och säkerhetspolitik. Om vi tar i, i Rysslands invasion i, i Krim till exempel. Eh, det, det fördes ju alltså, diskussion, det här kommer ju kanske inte man ihåg idag men, men men det fördes ju alltså på riktigt diskussioner om att det inte var Ryssland som invaderade Krim. För Putin sa ju att det inte var Ryssland. Mm. Och de hade ju tagit bort de här vad heter det, nationalitetsbeteckningarna på uniformerna. Och det kallades ju för små gröna män. Och, och man ju inte, och det är, alltså, de hade kläder som ryska specialtrupper, de hade vapen som ryska specialtrupper, de hade hjälmar som ryska specialtrupper, de hade pansar, olika former av pansarfordon som ryska specialtrupper. Hade man köpt det på 7-Eleven då? Alltså, det är klart att det var ryska specialtrupper, men det sades inte rakt ut. utan Man, mm. man, man, man sa så här, Ryssland säger si och så väst säger så. Liksom. Och i den diskussionen som uppstod då, då var försvarsbloggarna jätteviktiga därför att de försåg svensk media, svensk debatt med Men lägg av liksom. Mm. <laughs> det är ju ryska soldater, det ser ni väl? Lägg ner! Liksom. Och den här diskussionen pågick under ganska lång tid. Och från det att Putin först påstod att det inte var ryska soldater så gav han ju sen då medalj för att de hade gjort det här. Mm. Eh, och, och så, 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 så Där tror jag just den här, alltså försvarsbloggarna som en grupp varav detta var en del av de personerna spelade en jätteroll. Martin. Martin, läste du deras bloggar? Från 2010 och framåt där. Har du läst deras bloggar? Nej, jag var så upptagen med att skriva min egen. <laughs> det var jättemånga skipper till exempel som var en stor ja. som inte ingår i det här gänget. Men som, som skrev eh, om, om marina frågor väldigt initierat. Var till exempel en, en sån. Eller det var många personer. Ja, som ja. Det var en från flygvapnet också, Wiseman. Mm. Wiseman, det var ju flera. Wisemen, Försvar och Säkerhet var ju Johan Victorins egentligen, men det var ju, var ju vad heter Krigsvetenskapsakademins och sådär. Så, där. så det fanns ju ett antal väldigt kunniga personer som var väl, väl värda att lyssna på. Men nu har, du, nu har du landat i podden Vardagsprepping och det namnet är väl ganska talande för vad vi på med. Men hur, jag har hört er prata om, om beredskap flera gånger, men hur tänker ni i gruppen, alltså ni som är i podden, just gällande prepping eller hemberedskap? Är ni preppers? Är ni sådana där konstiga människor? Det är nog lite av, av, av det till mans tror jag. Vi hade, när pandemin började, så gjorde mm. vi faktiskt inslag både på Aftonbladet och för Aftonbladet TV, eh, som vi tryckte ut ganska brett. Eh, mm med hur man är prepper på mera grundläggande plan. Inte något avancerat nivå men liksom Nej. hur man gör med vatten, hur man gör med möjligheten att, att, att eh, göra mat, hur, vad man ska behöva ha hemma, eh, vad en vevradio var, vilket var någonting som jag tror mm. att de flesta inte överhuvudtaget förhöll sig till och så. Eh, och det där gjorde vi ju och det tryckte vi ut via Aftonbladet TV mm. så att säga, eh, också för att människor i början av pandemin skulle få en, liksom, en förståelse för att man måste ta ansvar för sig själv mm. eh, under den första, första tiden eh, vid en kris. För myndigheterna mm. måste kunna ägna sig åt dem som har störst behov. Sen är jag gammal scout sen, sen det som då heter junior juniorscouter och har varit scoutledare ganska mycket. Så, att, så att, eh, jag tror, jag, inte, jag brukar inte kalla mig prepper, men jag tror att jag har det mesta som jag behöver om jag tycker mm. mig så. Eller det har jag. Mm. Mm. Det är och bra att höra, skönt att höra det. För det är precis detta vi pratar om i alla våra avsnitt. Hur vi ska få folk att vara lite mer förberedda. Mm. I vardagen som i kris. Mm. Men om vi då går in på, på beredskap. Hur ser du på Sveriges beredskap just nu? Både militärt och civilt. En stor vid fråga. Ja, om, om man tittar på... Eh, om, vi, om vi börjar med den militära beredskapen. Så, så är det klart att vi är ju just nu i ett slags mellanläge eh, inför ett NATO-medlemskap. Eh, övningar med Finland fortsätter, eh, övningar naturligtvis också, samarbete med, med västliga allierade fortsätter. Men vi är inte medlemmar. Eh, och det där är ett problem. Eh, om det drar ut på tiden så kommer det att bli ett strategiskt problem. För då blir vi en svag länk i Norra Europa och med vårt, strateg, med vårt läge geografiskt Så är det en farlig position att ha. Den kommer att bli ännu farligare om det är så att Ryssland förlorar Krim till exempel och nu ser ju Ukraina ut att eventuellt ha brutit igenom. Det ser ut, om man tittar på den politiska viljan, så finns det ju ingen ambition från Ukrainas sida att acceptera att Krim är ryskt. Det betyder ju att Rysslands väg till havet går genom Östersjön, går genom en viss bro som går mellan Sverige och Danmark. Och det är klart att vi kommer att vara ett extremt viktigt strategiskt hinder för Ryssland att utöva, vad nu än de vill utöva. Från att komma från baserna i Östersjön ut till Atlanten till att ha någon form av flygherravälde över Östersjön. Till om man vill göra operationer från rysk sida mot de baltiska staterna så är ju vi Ja vi är ju Man, man behöver ju bekämpa Svensk förmåga och man behöver ju bekämpa svenskt eller förband på svenskt territorium framförallt Gotland mm. i så fall. Och det är klart att skulle det hända och vi inte är med i NATO Så är detta inte bra. Så är det. Mm. Jag hoppas ju att det här inte händer. Men det är klart att vi behöver ha en, en diskussion i Sverige, eh, givet liksom det läget vi har. Och tittar vi liksom framåt, det här kan man ju inte riktigt göra, men om man tittar framåt så är ju det ena ju Östersjöns ökade betydelse. Eh, och det är ju marint och det är ju flygvapen framförallt, det är inte så mycket eh, markstridskrafter. Men det andra som är en, en, ett wildcard och tittar man 10 år, 20 år framåt så är det ett väldigt stort wildcard. Och det är ju, det är ju Arktis. Mm. Mm. Och ser vi då, jag var i, i, i Peking för några år sedan, bland annat på en tankesmedja knuten till, till den, den Folkets befrielsearmé som ju deras försvarsmakt bisarrt nog heter. Och de pratade ju där om, om så att säga, det de kallar för Is-sidenvägen. Mm. Och Den går ju så att säga längs med Rysslands nordkust hela vägen bort till oss. Och just nu är den ju inte farbar därför att det är ju, fryser ju. Men med klimatförändringarna så kommer om 10, om 20 år detta vara farbart. Och då kommer vi plötsligt att ligga i ett strategiskt läge där både Kina och Ryssland i vårt direkta närområde har ett jättestarkt intresse att flytta fram sina positioner i Arktis. Det där är någonting som är så säga, om Östersjön är nu säkerhetspolitik för vår säkerhetspolitik då är Arktis imorgon i säkerhetspolitik. Mm. Och här tror jag att det finns ganska lite så att säga, förståelse i den svenska allmänheten över att det är så här den strategiska utvecklingen ser ut. Och tittar vi vad som ligger på den finska gränsen, på andra sidan den finska gränsen så ligger Murmansk den viktigaste ryska basen överhuvudtaget eftersom det är den ryska andraslagsförmågan för kärnvapen. Mm. Vi hamnar alltså mitt i det kanske viktigaste säkerhetspolitiska området överhuvudtaget för Ryssland. Och det är klart att då behöver vi en helt annan typ av beredskap. Vi behöver ha en helt annan typ av nivå på eh, den försvarsmakt som, som Sverige, men som då också våra förhoppningsvis framtida allierade har. Inte minst Tyskland. Eh, så att, så att vi, vi går in i en, en istid säkerhetspolitiskt på, på alla plan faktiskt. Mm. Nu låter jag väldigt deppig, men jag tror, faktiskt att, jag tror faktiskt att vi olyckskorpar som har sagt det här ett tag har hittills fått rätt. Mm. Eh, och det här kommer också att få rätt. Och det, det kommer inte att räcka med några 2 av BNP. Det kommer att behövas kanske 3 av BNP. Det kommer inte att räcka med att Tyskland säger att de ska bygga upp sin försvarsmakt. De kommer att behöva göra det. de här tusen, tusen miljarder de pratar om som här direkt, en Det behövs bara inte vara tomma ord. Och det här med Arktis har ju lyfts fram under de senaste tio åren. För oss som läser de här Försvarsberedningens skrifter och Försvarsmaktens perspektivstudier och så vidare har det lyfts fram under rätt lång tid. Så man vet, Om vi tänker då om du fick ge råd till regeringen. om vi glömde den civila beredskapen. Ja, förlåt. Den civila beredskapen, jag kan ta, jag kan ta den väldigt kort. Alltså, försvarsberedningen kom ju med, eller förra försvarsberedningen, kom ju med den här rapporten Motståndskraft som var 20, ja, nu tappar jag bort det, 2016, 17 ja någonting där. Den kom ju och den är, skulle jag säga, en av de bästa försvarsberedningsrapporter jag överhuvudtaget har läst. Men tittar vi, på, och de, man, man går igenom alla områden och konstaterar ju att ingenting funkar. Det, nej, nu är jag elak, men man konstaterar att det är väldigt, väldigt stora brister, givet de, de, de hotbilder som finns. Sen hände pandemin, eh, några år efter att den här rapporten kommer. Allting som står i den här rapporten besannas, i princip. Mm. Eh, nu är vi ett par år efter det och man har fortfarande inte åtgärdat de här bristerna. Det börjar komma förslag för att göra det, det gör det. Till exempel att totalförsvarsplaneringen kommer igång, det är en helt central fråga. Att allt fler myndigheter blir inblandade i detta, det är en helt central fråga. Men det är fortfarande så att avståndet från den nivån som finns i motståndskraft och den nivån som, som finns så att säga, i verk, den som man ser i motståndskraft som nödvändig och den som finns i verkligheten, det är en sån diskrepans så det är helt osannolikt. Eh, och jag får känslan av att liksom, när en kris har hänt, ja då förstår vi det. Jag tror att vi skulle ha ett mm. fantastiskt smittskydd just nu. Ja, någonting <laughs> eh, men vi skulle inte kunna hantera översvämningar i någon större skala. Eh, vi, vi kommer att vara jättebra på att hantera skogsbränder ett tag till. För det har vi provat. Men mm. vi kommer inte att kunna hantera att, eh, att eh, till exempel en storskaliga utsläpp av extremt giftig gas någonstans. Så. Och den där liksom insikten om att helheten hela tiden måste funka. Därför att kriser inte, liksom, de är inte som man har tänkt sig. Nej. Den finns än så länge inte när det gäller finansdepartementet. Den finns ute på myndigheterna men finansdepartementet levererar inte pengar till det. Det är ungefär min syn. Jag tror vi ligger, jag tror vi ligger hade man 2017, 16 där någonstans som inte kommer ihåg när den kom ifrån, ur huvudet. Eh, hade man där börjat rusta upp massivt, då hade vi haft ett hyfsat läge idag. Eh, börjar vi nu rusta upp massivt, då har vi ett hyfsat läge någonstans bortom 2030. Mm. Vad skulle dina tre främsta råd vara till regeringen för att eh, öka Sveriges beredskap? Om du fick möjlighet att råda dem? Om, om, jag, om jag skulle börja med det så skulle mitt första, och det låter flummigt, vara att försöka ha ett samtal i ögonhöjd med svenska befolkningen om vad den här hotbilden faktiskt innebär. Om, om man gick ut i ett klassrum för några år sedan och frågade vad, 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 vad Sveriges försvarspolitik var, i den mån någon överhuvudtaget hade en synpunkt så skulle den vara alliansfrihet i fred syftandet neutralitet i krig. Mm. Det kände man till, det kunde man förklara det förstod man, det fanns som en slags sanning. den var naturligtvis ingen sanning, det vet vi som för det här samtalet. Vi vet att det här inte var politiken. Men det var som en så oerhört stark identitet. Det här var liksom vår försvarspolitik. Om du idag skulle gå ut och fråga människor vad vår försvarspolitik är så skulle inte de kunna svara. Jag vet inte den som professionella människor skulle kunna svara. Det finns i doktriner och så utvecklat. Men detta måste man i ögonhöjd föra ett samtal om människor. Det är det ena. Det andra är att man kommer att behöva börja prata om 3 av BNP i utgifter för försvaret. Och då menar jag inte någon sån här flummig idé där man räknar in en massa andra saker i 3 utan jag menar 3 till försvaret utan avräkningar för alla möjliga roliga saker som folk vill räkna av. Och då tror jag att man kommer behöva prata om det därför att det kommer annars att bli precis som med 2 att man tvingas in i det. Eh, så. I det med 3 så ligger det att Försvarsmakten måste få full kostnadstäckning när man ger vapen till, till Ukraina. och Det får inte vara kostnadstäckning för vad vapnen kostar att anskaffa. Det måste vara vad kostar de att få tillbaka nu. Därför att annars så kommer vi hamna i en situation där myndigheterna blir allt mer ovilliga att ge resurser. Samtidigt som vi urholkar den svenska försvarsförmågan. Och det blir särskilt viktigt när vi pratar om Gripen. Jag ser Gripen som ett naturligt nästa steg till Ukraina. Det krävs naturligtvis att vi själva har en försvarsförmåga. Som att vi kanske har ett NATO-medlemskap på plats och så. Men jag ser det som ett naturligt nästa steg. Därför att vår säkerhet avgörs i Ukraina. Men då måste man få kostnadstäckning för det. Man måste få Gripen E, då, den nya serien. Som ska komma in nu på plats. Man måste tydligt ge signalet till försvarsindustrin att ja, men då får man börja liksom leverera det här och det måste man täcka ekonomiskt. Så pengarna är det andra. Det tredje jag skulle säga det är personalfrågan. Det finns ett fundamentalt problem i personalförsörjningen i, i Försvarsmakten och det här vill inte Försvarsmakten riktigt prata om. Det, det, men, men tittar vi, drar vi liksom ut kurvorna att vi ska ha fler brigader, det alla pratar om fler brigader. Peter Hultqvist brukar prata om att han ska lite nya regementen lite här och var som dyker upp i olika planeringar. Eh, och, och Antalet reservofficerare är jättelitet. Eh, som, som Mycket mindre än behovet. och Jag skulle ju vilja då, men det här tycker inte Försvarsmakten, men det här tycker jag. Jag tycker man ska titta på hur stor andel av befolkningen är lämplig, är motiverad att göra värnplikt. Just nu säger plikt och rekryteringsmyndigheten att det, det ligger någonstans 20 000 personer. Då tycker jag att vi ska sätta målet att ungefär 20 000 ska göra värnplikt. Vi ska bygga upp markstridskrafter utifrån den nivån på människor. Då kommer vi ha lättare att rekrytera till officersutbildningen. Vi kommer ha lättare högre upp i systemet när vi ska bemanna staber och såna här saker. Det kommer finnas en påfyllnad folk underifrån. Och jag tror att vi får en bättre folklig förankring eh, om man har det här. Eh, så att Jag skulle säga att de tre sakerna. Ett ärligt samtal om vad det faktiskt innebär den här nya säkerhetspolitiska världsbilden. Pengarna och en personalförsörjning anpassad efter den här större kostymen som man kommer att ha. Och då handlar det också om villkor för personal. Det handlar om löner, det handlar om, om förmåner, det handlar om hur man kanske rekryterar tillbaka människor. Jag vet inte hur många löjtnanter det är som springer runt på stan och gör annat. Alltså Människor behöver komma tillbaka till Försvarsmakten när mm. den växer. Det finns väldigt mycket kunskap på andra ställen också som man kommer att behöva rekrytera. Specialistkunskap som i ett modernt samhälle byggt på AI kanske inte finns i, i, i Försvarsmakten. Då måste man kunna betala dem. Så att, det här krävs i ett helt annat förhållningssätt till personalförsörjningen. Eh, och det gäller över hela linjen skulle jag säga. Nu har man väl rätt ut den här frågan om piloterna. Eh, tack, tack det som? Om. ja men lov. Men, men jag tror att man behöver liksom gå vidare mycket mycket längre eh, i, i de frågorna. Det är mina tre råd om jag får, får ge. När <laughs> du tog på personal, så alltså, tänker jag bara på 12 Jo men alltså vi har ju såna här, vi har ju såna bizarra, liksom... Alltså vi har ju så mycket bisarra saker i det här också tänker jag därför att, därför att, att man tar ju inte tillvara på människors kompetens. Och det är ju människor som har liksom byggt upp en kompetens under lång tid eh, som man sen inte tar vara på. Och det, jag tror inte att det där håller om man tittar långsiktigt. Sen det, är det ena som jag inte tror håller. Det andra är att jag tror att om man ska rekrytera människor i framtiden på en allt mer komplex arbetsmarknad. Då måste man bli en attraktiv arbetsgivare på en nivå eh, som, som gör att liksom hela livet omfattas. Och då kommer vi just till sånt där som att, liksom karriärmöjligheter, möjligheten att gå från försvar in i civilt tillbaka igen. Eh, möjligheterna till, till eh, att alltså, få med sig utbildning som man kan använda på olika sätt. Kanske mm. samarbete med näringslivet på ett tydligare sätt eh, där, där, där det finns liksom, överlappande saker. Och så. Och jag tittar ju, en av de frågorna som dyker upp tycker jag ofta när man pratar med folk just nu, det är vad kan vi lära oss av Ukraina? Men jag tycker att en av de viktiga sakerna där, den är, för, för det är inte så att Ukraina var jätteväl förberedda när detta hände. De hade fört krig Eh, så att säga, eh, sen, sen Kriminvasionen. Men, men det är klart att hela det ukrainska samhället var ju inte förberett. Men genom sin organisations eh, sin kreativitet, genom att man mixade just civila kompetenser, militära kompetenser, det civila samhället, en väldigt stark försvarsvilja, en väldigt tydlighet, den här första punkten jag nämnde att det måste vara tydligt, man förstod precis vad det var man försvarade. Liksom. Eh, så skapade man ett helt ogenomträngligt försvar. Och det, det, nu i efterhand så ser det mer ogenomträngligt ut. Jag tror det var en ganska stor risk att ryssarna hade klarat det där i början. Det, var, det finns ett antal hjältar som såg till att de inte gjorde det. Eh, både personer som skickade dit vapen och såg till att det fanns på plats, däribland Sverige. Befälhavare på plats. Eh, politiker som stannade, jag menar Zelenskyj som stannade i Kiev. Alltså det finns ett antal sådana hjältar eh, som väl över tid kommer att kliva fram ur historien. Men det är också så att hela samhället fanns där. Och det är verkligen det totala försvaret som idé. Mm. Och det där tror jag är en sån viktig sak man ska lära sig som är en slags samhällsanda. Och, och, och det tror jag man gör, det bygger man i fredstid genom att liksom förbereda människor. Och genom att knyta kontakter, lära känna varandra, bygga nätverk. Och det gör man civilt, militärt, med näringsliv, med folkrörelser, med liksom människor. För att få ihop det helheten. Liksom så. Och lite det du sa också Anders, se, se folket in i ögonen eller, eller föra diskussionen på ögonnivå och säga som det är. Så ja, det och Sverige har ju en historia av att inte göra det. Nej. Därför tror jag det är extremt viktigt att man gör det. Uh, ta frågan, om man ska ta liksom en det är sidospår från frågan om Ukraina, men ögonhöjdsfrågan. Ta frågan om vad är ett kärnvapen. Jag tror att just nu så diskuterar man i media om vi ska ha kärnvapen i Sverige. Den frågan finns ju inte på riktigt, det är ingen som kommer placera några kärnvapen i Sverige. Men under den frågan så ligger ju naturligtvis, okej, okay, ska vi ha avskräckning som strategisk idé? Ja, då betyder ju det någonting med kärnvapenavskräckningen i hur vi tänker kring försvarsfrågor. Och det är ju en lika mental omställning som en omställning i hur man organiserar sig och hur man bygger upp ett sådant försvar. Jag själv tillhör de som tycker att det brittiska sättet att förhålla sig till kärnvapen är bättre än det amerikanska. Det amerikanska är lite mer såhär gang ho. Liksom. Men britterna håller på väldigt tydligt och pratar om nedrustning, om icke-spridningsavtal, om att hitta avtal för att begränsa det. Och är också väldigt tydliga i retoriken och säger att det här är liksom den sista instansen. Och, och verkligen säger det. Vi har kärnvapen därför att de andra har kärnvapen. Inte mm. av någon annan orsak. Uh, och just att det är den sista instansen, det är ingenting vi har liksom en avsikt att, att, att använda. Men eftersom de andra har det så kommer vi att behöva ha det. Och just den där attityden att hela tiden bygga en effektiv multilateralism liksom, med avtal och så. Den är liksom körd för tillfället, för Ryssland är ingen att prata med. Så det finns ingen på bordet, det är tomt. Liksom. Men det kommer ju att finnas någon en vacker dag. Och den brittiska inställningen tycker jag är väldigt bra. Men det här är absolut ingenting som någon säger till svenska folket. Du har inte hört en minister prata om detta. Utan det enda frågan de får är, ska vi ha kärnvapen i Skövde? Liksom. Nej, det ska vi inte. Okej. Men det är ju liksom en fråga ja Men det är totalt tal liksom. Det är ett samtal som behöver föras. Men sen har vi tar Ukraina. Jag tror ju sen också, och det här hoppas jag verkligen att det finns personer på plats som tittar på, men jag tycker ju vapenteknologin är ju otroligt fascinerande. Att just kunna använda så mycket civila applikationer militärt. Drönare är ju ett sådant eh, mm. exempel som alla tar upp, men det finns ju mängder av sådana exempel. Där man liksom använder civila system, gör om dem på, med kreativitet till extremt effektiva militära system. Och där tänker jag, med risk för att svära i kyrkan, så tänker jag att vi tänker väl väldigt ofta i stora plattformar, stora system, stora strukturer. Och här kanske vi ska lära oss just av den här improviserande idén som man har. Eh, att liksom verkligen, verkligen jobba med tekniskt med, med idén om svärmar, idén om liksom drönare på ett sätt som vi kanske inte har tänkt riktigt så. Sen mm. finns ju förmågan i Sverige. Försvarsindustrin i Sverige ligger ju otroligt långt fram i de flesta sådana spetsteknologiska saker. Så att, men jag tror det är tänkesätt eh, som vi behöver lära oss. Det är väl några saker. Mm. Eh, Intressant. En kort fråga. här, en, kort fråga, en rätt stor fråga. Vad tror du om den fortsatta processen kring NATO-medlemskapet? Kommer Turkiet och Ungern kunna förhålla sina nej vidare? Eller borde jag fråga hur länge kommer de förhålla processen? Och Hur mycket manöverutrymme finns det egentligen för regeringen när, när F16-affären kanske ligger i bakgrunden? Med, och, hur, hur tänker du här? Jag vet ju inte riktigt. Jag har ju varit naturligtvis i Bryssel och träffat, pratat, liksom intervjuat företrädare för NATO och för, för svenskar som finns där och folk som är med i förhandlingar och liksom, alltså det här som alla andra också har mm. pratat med. Och, och sanningen är att man vet inte riktigt. Bollen ligger hos Turkiet. Jag tror det är ganska lite Sverige kan göra för att ändra det. Jag tror Sverige har gjort det Sverige kan göra fram till, fram till Vilnius. Och, nu, nu är ju liksom signalen tydligt att, att eh, Turkiet ska ratificera. De öppnar igen i oktober. Det borde ske då. Ungern tror jag kan strunta i. De kommer liksom att ratificera för att inte komma sist. Så. Men, men, men Turkiet, Turkiet styrs ju också av händelser helt utanför vår kontroll. Alltså händelser i Syrien, händelser i Mellanöstern. Kontakter med Ryssland där vi inte riktigt vet vad Turkiet har för... Liksom, Rävar bakom örat. Men, men, men vi, vi, det här är ju ett ständigt diskussionsämne i våran podd. Eh, vi har ju gissat, vi har ju successivt låtit folk, vi brukar också låta gäster gissa på olika saker. Sen så, har så de gissat helt fel, vilket är roligt, men det är klart att det är taskigt. Mm. Att folk gissar. Men jag tror att den som gissar, den som är mest liksom, negativ i podden säger 2024 och det är Johan Victorin. Mm. Han är också den som kan mest, vilket är ett dåligt tecken. Mm. Eh, jag brukar, tro att, jag brukar tro att kortet är uttömt. Alltså spelkortet Sverige är uttömt för Turkiet. De kan inte få ut så mycket mer av det. Och, det, och då, blir det ju, då blir det ju efter ett tag meningslöst att spela mer med det där spelkortet. Det här att Turkiet skulle bry sig om koranbränningar och så, det tror jag man kan skita i. Det är, liksom bara, det är bara teater. Men, utan de bryr sig om liksom hård säkerhet. De bryr sig om, som du sa, F16. Men det är inte bara F16 heller, utan, utan det är hela liksom, USAs förhållningssätt till Turkiet som de inte gillar. Eh, och, och, och det är klart att, att eh, det är nog snarare där, alltså i de samtalen som, som det kommer att avgöras, tror jag. Jag tror överlag att, Sverige in, Sveriges, så att säga, Sveriges eventuella bidrag till en lösning just nu tror jag är väldigt, det är väldigt svårt att se vad Sverige kan göra mer eh, åt det här. Och i de här kraven som att vi ska utlämna liksom journalister som har flytt från Turkiet, och sånt där, det är ju bara strunt. Och det vet de ju att det är bara är strunt. Eh, utan här handlar det ju mer om hård säkerhet. Eh, hur kan de få hård säkerhet? Och sen är det ju med terrorism. Och det är ju en riktig fråga. Jag menar terrorism... Eh, jag vet inte hur vi har hamnat i läget att folk säger att vi, vi, vi är positiva till terrorism. Alltså det tycker det är en helt bizarr bild av Sverige som, som, som tonar fram i liksom den, den, den turkiska retoriken. Men, men det är samtidigt, det kanske inte är vi som är måltavla för den retoriken. Det kanske är så att de tycker att NATO ska göra mer åt terrorism. Och då blir liksom retoriken om Sverige och terrorism blir liksom ett verktyg för att ändra NATOs prioriteringar. Där man vill ju uppgradera, så att säga, vi ser ju Ryssland som ett hot och de ser ju terrorism som ett hot och så vill ju de uppgradera terrorism. Och då får jag hela tiden känslan av att vi är mer en spelboll liksom i, den, i den konflikten än att vi skulle kunna göra särskilt mycket åt det här. Mer än det som görs. Alltså, Sverige gör ju massa saker. Så att, ja, jag har svårt att se vad regeringen kan göra mer. Även om jag är en ständigt kritisk till regeringen så är jag svårt att se hur man liksom skulle kunna lösa en sån sak. De, den bollen är liksom... Den, den bollen är i Ankara. Nu kommer här, lite, här fråga. Du har ju en stark och framträdande roll på Aftonbladet och genom din podd här. Hur skulle då Aftonbladet kunna hjälpa till att sprida de här tankarna på att man ska klara sig själv i sju dagar. att Den här om den här hemberedskapen, om vardagspreppingen. Hur, hur skulle Aftonbladet kunna göra där? Har media ett ansvar för att hjälpa till att höja beredskapen? Alltså, media har ju ett ansvar att vara media. Så media ska ju rapportera nyheter. Uh. Vi är liksom, det finns det här, jag får ofta frågan från myndigheter, så här, vad kan vi göra för att hjälpa er? Och då brukar jag citera Ronald Reagan. Han sa att de mest skrämmande, mest skrämmande orden på, på engelska språket är att jag kommer från regeringen, jag är här för att hjälpa dig. Och, och, jag tänker att det ligger någonting i det där. Va? att, att liksom, Medias roll i ett öppet och fritt samhälle det är att rapportera nyheter. Det är att berätta vad som händer, berätta om verkligheten, granska makthavare. Det är liksom våran roll. Eh, I det så tycker ju jag att det ligger också att förklara för människor vad, vad det handlar om när till exempel en sån sak som tsunamin hände. Det var därför vi gjorde som vi gjorde då. Att vi gjorde filmer och gjorde program och gjorde inslag. Och det är nog ganska brett när vi gör sånt. Det är många som köper hem två stycken sexpack vatten och ställer i förrådet och, och liksom köper ett spritkök och, och tar hem lite teröd och och liksom börjar bygga upp någon form av hemberedskap. Och det tyckte jag vi såg i början av pandemin också. Att, och jag fick väldigt mycket frågor om det också då. Alltså vad skulle man göra hit och vad skulle man göra dit? Och det svarar vi på också. Och det är klart, det publicerar vi också så att det, det når ut brett. Och så. Men, men och det tror jag är liksom det ansvar som, som finns. Sen tror jag ju att den riktiga hemberedskapen den kommer ju i kontaktnät Alltså den riktiga preppingen är ju inte bara att jag, har, att jag klarar mig själv i, i min familj utan den riktiga mm. preppingen är ju att de nätverk som finns här tillsammans kan lösa svåra utmaningar Och de nätverken är ju scoutföreningen naturligtvis eller idrottsföreningen eller Svenska kyrkan eller vad det är och Det där tror jag är någonting som man sällan pratar om när man pratar om prepping. Man pratar ofta om det här tekniska. Men, men nyckeln är ju hela tiden personliga relationer. Och att ha tänkt på det i förväg. Att ha liksom, man brukar ju säga det här med att det som inte övas i fred fungerar inte i krig. Det är ju samma sak i en kris. Det som inte övas när det inte är kris fungerar ju inte när det är kris. Och då är just det här med att ha telefonnummer till grannen, kunna gå över och knacka på, ha en relation som gör att man kan knacka på hos grannen. Eh, det är ju en extremt viktig del av den mm. Och där kommer ju det civila samhället. Eh, och Det finns ju massa försvarsorganisationer, vi är ju väl ett av världens mest genomorganiserade samhällen. Liksom. Eh, eh, på alla plan. Liksom. Men där tror jag att föra in den komponenten i den typen av samtal. Där tycker jag att man ska göra en, en insats. Det är ju Folk och Försvar och kanske den podden som ni har att ni, ni diskuterar den här typen av frågor. Och Det handlar om information. Ständigt återkomma, ständigt ta upp de här frågorna, hålla dem aktuella. Eh, det är väl min tanke kring, kring det. Snart är det dags för eh, beredskapsveckan. Har eh, Aftonbladet någonting på G då? Det tror jag inte. Utan jag tror att vi kommer upptäcka det precis när det händer. Eh, mm. Då kan vi säga ojsan. Det, det, det brukar vara så när, när det är den här typen av, av förberedda saker. Mm. Jag vet att tidigare så har man ju intervjuat folk och filmat folk. Och det finns också, vi, vi gjorde en rolig sak på, på ledarsidan i, vad var det, förra, förra året. Där en av våra ledarskribenter var med i en sån här beredskapsinsats uppe i, i Östersund. Med en sån där låda, ni vet den här lådan man får med sig. Och så berättade hon då successivt på via Aftonbladet vad hon var med om när hon hade den här lådan. Vad gjorde hon? Eh, vad räckte den till? Hur använde hon den och så? Men det är ju liksom mera med lite mer glimten i ögat. Eh, som det. Men min gissning är att, att det är någonting som man upptäcker när det händer. Det brukar vara så. Det är nyhetsmedia. Det är liksom, vi, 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 vi är liksom ingen kommunikationsdel utan vi speglar det som händer. Liksom. Mm. Då ska vi alldeles strax släppa dig till middagen äntligen. Men vi har en fråga till som vi ställer till alla våra gäster. Och det är en självskattningsfråga om din egen hemberedskap. Nu ska jag måla upp den skalan för dig. Och nu har vi ju kommit överens om att det här är ju i en situation där det är, vi blir av med våra, vad heter det, samhällstjänster såsom el och rinnande vatten under en väldigt lång tid. Och då går den här skalan från 1 till 10. Är man en etta, då är man någonting som vi kallar en foodora prepper. Det innebär att man har ingen mat hemma. Man har kanske en pepsi max eller en öl i kylen. Är man en fyra, då klarar man den här veckan som alla svenska medborgare ska klara av. Och är man en 10, då, då klarar man sig flera år, har vi sagt, vad Patrik. nu. Ja. Så, ja. korten på bordet. Ja, jag skulle säga att jag, jag skulle nog klara några veckor. Det skulle jag nog. Mm. Uh, både uh, när det gäller att laga mat, när det gäller att få vatten, när det gäller att hålla värme i huset uh, och uh, när det gäller också i värsta fall om man skulle behöva använda andra typer av utrustning. Som till exempel tält eller att man mm. behöver man använda sånt. Så jag har nog det mesta sånt hemma. Men det beror ju mest på att jag är scout, inte att jag har liksom någon prepper tanke Nej. med det. Men jag har ju tillgång till färskt vatten om det inte blir mm. så att säga utsläpp som förgiftar vattnet så jag har tillgång till färskt vatten. Jag har så att jag kan värma med ved. Och jag har så att jag kan göra mat utan el. Däremot vad som inte skulle fungera, till exempel det är ju som, som alltså avlopp och sådana saker, där skulle du få stora problem. Och det, mm. jag, jag tror att det är mycket, att göra det att göra den typen av strukturer i det fria, det tror jag är någonting som folk inte kan. Mm. Men det tror jag är en sån där, det är en svagare punkt än el och vatten mm. om jag ska vara ärlig. Oh ja, absolut. Ja, på sikt blir det ju väldigt farligt. På sikt blir det väldigt svagt. Mm. Sen så skulle det ju bli några sådana strukturella problem naturligtvis. Det skulle vara inte särskilt roligt. Mm. Men, men jag tror att vi skulle klara det. tror jag mm. Mm. Men som sagt, det beror inte på att jag är prepper, utan Det beror på att jag har ägnat mig åt friluftsliv som min fritidssysselsättning hela livet. Vi brukar alltid säga att prepping är ingen prylsport. Det är därför vi håller på med friluftsliv också. Så att, <laughs> jag tror att en prepper är nog en scout. Lite så. Också. Jo, men mm. då skulle jag ju säga det som en scout säger. Nämligen det att ja, men då är det inte jag som ska klara mig. Utan det är ett samhälle som ska klara sig. Yeah. Mm. Och då är det just att ha relationerna på plats, att ha strukturerna uppbyggda, att kunna prata mm. med människor, att få liksom sammanhanget att fungera. Idén att en familj skulle klara sig själv är ju helt vrickad. Alltså, ja. Det är ju inte det som får ambitionsnivån, utan ambitionsnivån får ju vara att man knyter ihop nätverken. Man ser till mm. att öppna kyrkan, man ser till att plocka ut förråden som finns i scoutlokalen. Man ser till att få liksom, idrottsföreningens ledare engagerade i att liksom, upprätta listor på folk som man har koll på vilka som har behov. Alltså, man, det är den typen av samhällsstruktur som jag tänker mig då. Eh, snarare, skulle jag då som scout säga, att eh, ja. man ska ju hjälpa andra. Det låter alldeles underbart, i mina öron i alla fall. Ja, definitivt, det håller vi med om. Mm. Men då så. Ett stort stort tack för du tog dig tid att gästa hos oss. Och lycka till så mycket i fortsättningen så ska jag faktiskt gå in och eh, äta mat nu är min plan. Ja men gör det. Eh, tack från mig också och eh, till dig som lyssnar. Stort tack för att du lyssnar. Eh, sköt om er. Preppa lugnt. Och glöm inte vattnet. Hej då. Hej då.